Hej dit, och därför jag snackar att en annan kan vi ja. Men då jag vet inte kvöra, så jag har varit brandor. Han ska så att brandor släpper via. Alltså, ja. Och jag vet att det är arbetet på PlayStation, så mycket att låta i spel. Det är nog att du vet, ja. La vera snacka om en video om min film. Du ska alltid bara komma här och lägga min video gör. Men nästan har lagt allt. Du har inte att säga. Ja, och vad ska jag? Kom igen! Vad är det där? Och skilda förståelsen, men tror jag men vad gör alltid att gå hem och skola så begynner det börjast. Oj, ja och Au! Och så är det kul med det. Svea börjast! Skit här! Tror det skulle bara. Okej, men så var vi bäst ja. Gå. Det är så nice. Minnas jag när jag säger att Brante kommer att vara med videon. Han kan vara med videon till att han är bäst vinnare. Så jag tycker att jag ska sist i videon. Hvis det inte är att du så lägger mycket. Du vill jag ska skriva i videon att jag säger att jag arbetar själv. Ja, men det är bättre Brante är det enaste som kan vara ett fält. Ja. Och det är därför jag säger det. Ta poäng till vi ödlåst videon. Så att bye bye, ha det gott.